Hej, jag heter Axel Björkholm. Jag har varit med i MGP 2 gånger. Och 2014 så vann jag. Nu är det så att jag har fått en utmaning. På 9 dagar ska jag göra en låt från början till slut. Häng med! Naja, nu har jag en refräng och den är klar. Och riktigt nöjd med den faktiskt också, för att just i refrängerna så kommer ofta så det här fram vad sången handlar om, just det här kanske budskapet då. Och det är nu i min sång så är det just att man inte ska mobba. Och jag kan ju läsa upp den här refrängen då. Ja, för hur många vill någonsin bli fri från att bli mobbad, bara snälla låt bli. Du kan förstöra en människas dag, till och med ett liv, snälla låt bli. Och det som skiljer versen och refrängen, så att i refrängen så, som jag sa just att ja, det har kanske det här man vill ha svar på, eller det här som budskapet då. Och i verserna så kanske det är en berättelse just om det där. Med musiken så är det en skillnad mellan versen och refrängen. För att oftast så har den refrängen som mer power och så här. Att det är oftast det man kommer ihåg från en låt, en bra låt. Och från versen så hålls det lite så här lugnare. Och det är just på det sättet jag skriver den låten. Naja, nu har jag en melodi på gång till den här refrängen. Och jag har faktiskt funderat lite på en melodi som jag ska sjunga för er här nu. Ska vi se om den blir bra. Ja, för hur många vill någonsin bli fri från att bli mobbad, bara snälla låt bli. Du kan förstöra en människas dag, till och med ett liv, snälla låt bli. Jag tyckte det blev ganska bra, ja. Dagens tips. En bra poplåt har nästan alltid en bra refräng som också är lätt att komma ihåg. Och i refrängen så finns också de där speciella orden som alla går och sjunger på. Tänk på det. Bara 3 dagar kvar.